Det är väl lite snyggt. Ja, ska jag leva eller foga lite bara sen är finito. Ja, bra. Du får ju filma när du åker på tak en gång. Ja, jag ska åka nu. Bottenplan.
Someone is already using this elevator. Even though this one isn't officially open. Oh well. Doesn't that mean, really? Det är lite takåkning. Thank you.
Plan under ett. Men nu har min kamera på taket där. Jag tar en tur med den där. Plan. Plan.